Mina damer och herrar, mitt namn är Viktor. Jag är ute på turné. Viktors varieté och velocipeder kommer snart att besöka Överkalix. Just nu rapporterar jag live ifrån Arvidsjaur. Ett åskoväder är på väg in. Och jag kommer svänga höger här framme och färdas i riktning mot Skellefteå och Piteå för vidare färd norrut mot Överkalix.